tusentals besökare, en massa coola företag. Jag tycker att mässan har varit väldigt rolig, väldigt givande. Är du inom byggbranschen och inte är på byggmässan, då har du missat något. Jag tackar för att vi får möjlighet att vara med på byggmässan. Det var fantastiskt roligt. Alla är goda och glada här i Göteborg. Det är härligt. Trevlig och härlig atmosfär. Inspireras. Ja, vi kommer ha en superbra dag. Hej, Joakim här från Ahlsell och vi befinner oss här på byggmässan. Här ställer vi såklart ut då, tillsammans med många andra i den här viktiga mässan för byggbranschen. För oss är det jätteviktigt att vara med och synas och bygga varumärket just Ahlsell Bygg då. Här nätverkar man, här träffas man, leverantörer och grossister och då med kunderna. Och här gör du också då bra affärer, så att jag har verkligen varit lyckat här. Företag man hade tänkt att ta kontakt med innan eller har läst om. Och här blir det en given mötesplats som också är ganska kravlös och avslappnad. Avslappnat möte helt enkelt. Här borta är det. En liten bit till. Kom på. Ja, idag är det mycket folk, vet du. Det är gött. Här har vi Next. Kolla för att se vad fint vi har det här. Hej, Ola Serneke här. Kul att se så många besökare här på byggmässan. Jag har precis talat lite grann om våra projekt som vi håller på med just nu. Bland annat den här arenan som vi är nu i, Prioritet Serneke Arena. Och såklart om vårt projekt Karlatornet. Mycket imponerande mässa och riktigt kul också att det är så mycket folk som väljer att åka hit och förkovra sig ytterligare i byggbranschen. Det var ett självklart val för att vi skulle vara med här på byggmässan. Det finns möjligheter till att träffa både kunder, leverantörer och andra branschkollegor. En bra, härlig mittpunkt för byggbranschen. Största, bästa tillfälle att träffa dem som faktiskt bär våra kläder. Är du en leverantör så ska du definitivt komma till byggmässan nästa gång. Det har varit jättekul att ställa ut på byggmässan, knutit många kontakter som vi tror och hoppas kommer bli många nya affärer. Är man inte här så får man inte veta, då kommer man ju alltid i andra hand och få se saker senare än andra. Så det är helt klart värt ett besök för att se vad som kommer skall. Det är alltid bättre med de här personliga kontakterna än att slänga iväg ett reklammejl eller sådär. Ta del av spännande seminarier, träffa nya människor, skapa nya härliga möten. Ja, ta tag i tillfället och kom på byggmässan. Jag ska strax upp på scen här och prata om digitalisering. Hur man kan gå tillväga för att digitalisera både verksamheten, affären men också kunderna. Fullt med folk, jättemycket kompetens som samlas och snackas. Och det är så här faktiskt kollektiv intelligens skapas. Genom att många får ge inspiration och många dialoger förs. Mycket utställare, mycket besökare. Rätt besökare framförallt. Ja, en bra upplevelse. Mycket folk här, men ändå så har man tid med varandra. Alltså jag tycker det blir bra kvalitet på kontakterna. Grymt bra arrangerat och jag är superstolt över att vara här. Jag heter Gert Wingård och idag är jag på byggmässan. Verkar det intressant? Ja, dialogen är igång, intresset är på högform. Det känns som byggbranschen alltid söker det nya. Och det nya det hittar man på en mässa. Tjena, Eddie Bengtsson här. Nu är jag på byggmässan. Fantastisk tillställning. Kom hit, titta, ställ ut, nå en ny publik och bredda dina kontakter. Om det är någonstans där branschen träffas så är det här på byggmässan. Så kom hit, vi ses här.